Hej hej och välkomna då till Team Hospital här på min kanal på YouTube. Så ska vi rätta till lite. Åh, så nice. Det här är ett gammalt spel från mitten av 90-talet tror jag. Team Hospital, man bygger upp ett sjukhus. Och jag får spela det här i fönsterläge och i 720. Annars kan jag faktiskt inte spela in det med mitt program. Så gammalt är det. Men jag har fått tillgång till det här på svenska. Jag gick och köpa på, tror jag, Good Old Games, GOG.com. Och då funkar det även då i Windows 7. Och jag har laddat ner en mod som heter Corsic's TH. Som är alltså att man kan spela det i lite högre upplösning och så. Men det är på svenska, så det är coolt. Jag ser att jag har inte så mycket tid på mig innan jag ska öppna sjukhuset, så jag måste börja bygga. Vi ska ha en reception först och främst. Hoppas du hittar det. Är det här? Reception! Då ska vi ha en reception någonstans här i början. Typ här kanske man kan ha den. Där blir skitbra. Man kan till och med zooma in lite, det var ju bra. Så man kan se lite skit. Så vi får ursäkta den här låga upplösningen, men det är ett gammalt spel. Men det är ganska coolt faktiskt. Så ska jag även anställa folk. Och det gör jag här, var det jag. Är det här receptionister? Jag tar guldskinka, det var ju bra. Jag tror att det här är receptionister, jag är osäker. Lat och omotiverad lärare i bastflätning. Mycket trevlig, uppskattar ett gott skratt. Kittlar kärringar, den tar vi. Anställ den här personen. Så går de och sätter sig vid receptionen. Så måste vi ha någonstans där doktorerna tar emot patienterna. Så det är ju allmän praktiken. Självklart. Så börjar vi bygga ett rum som är... Vi ska spara till plats, så jag bygger en liten sån allmän praktik. Sen sätter vi dit en dörr, fönster. Där, och sen trycker vi okej. Så måste han sitta någonstans. Han måste ha ett filkabinett. Och han måste ha en stol där patienten sitter. Vilket får bli typ här i hörnet, så det blir skitbra. Sen finns det även så man kan sätta dit andra grejer, typ växter och sånt. Så det ser trevligare ut. Soptunna kanske inte behöver. Element kan vara kul att ha. Så det inte blir så kallt. Sätter vi typ här nere, här är ingen plats. Så, skitbra. Och sen behöver vi en doktor till den där. Lojal och vänskaplig. Destillerar whisky. Ja, kör hårt. Det får du vara. Så går han och arbetar lite i skåpen och så. Nu har ungefär halva tiden gått sen jag öppnade banan. Det här är ganska långt in i spelet faktiskt. Femte banan kanske. Man bygger olika sjukhus. Så jag ska komma upp i 20 000 intäkter innan jag kan gå vidare till nästa. Jag kan ta en allmän diagnos. Vilket jag märkte behövde lite större yta. Så, okej. Sätter den i hörnet kanske här. Så har vi lite mellanrum där. Det blir skitbra. Dörr ditåt. Fönster så. Här klär de om. Och här... Ska de göra någonting? De ska typ pumpa huvud eller vad de gör där. Sätter den där. Sen kan de få element här också för det är alltid trevligt. Brandsläckare kan jag också. Brandsläckare och där ja. Råttor som inte springer i soffan tror jag. Det är en råtta där i alla fall. Skitbra. Och så behöver vi även en doktor som arbetar där inne. För detta frågesportsledare, hängiven servicemänniska, alltid med ett leende. Vill herrarna nekro och... Nej, jag ska inte ens säga det. Det är så jäkla sjukt. psykiatri kan vara bra att ha. Jag undrar om det behövs något stort område till det. Ja. Så, okej, okay, det är lika stort som den. Sätter vi dörr där. Så... Här sitter de och pratar med gubben. Och här klär de om ifall de ska behöva det. Och här sitter då själva psykiatriken och pratar. Och även här kan vi behöva... Åh, till det här bokhylla och skelett. Skelett kan vi ha, det känns trevligt. Brandsläckare och element. Och två växter, så blir det jättetrevligt. Skelettet kan stå typ... där. Element har vi där. Växt kan vi sätta där så det ser fint ut. Och där är en till växt där. Den behöver man inte ens se, men det kan vara bra att ha
för det börjar brinna. Vilket det borde inte göra på psykiatri, men man vet aldrig. Sen ska vi ha en avdelning där man lägger in de riktigt sjuka. Och det här är en ganska stor grej här för mig. Måste även spara plats för toaletter och sånt. Men man kan köpa nya områden så vet jag. Nej. Jo, här borde man kunna köpa ett nytt hus. Tror jag. Ja. Då ska vi sätta dit... Ja, det är tre dörrar på den här. Det blir väldigt osymmetriskt där. Softie skulle inte vara stolt. Säng. Arbetsbord. Kan sätta in en till säng faktiskt. Där. Kanske behöver... Nej, skitsamma. Man behöver element och sånt skit, men det behöver inte man. När man sover, då ska man ligga under täcke och vara varm. Avdelning apotek kan jag sätta dit också. Undrar om det är så lite surfplats här. Nej. Åh! Kan man ha den mitt i vägen här? Ja, det kunde man. Sätter den typ här. Där så får man gå runt här så för att komma in dit. Ja. Det blir skitbra. Eller blir det inte bra? Nej, man ska gå in där också. Dörr där och där. Och så får vi ta fönster överallt. För man vill ju se när man dricker medicin och så. Så, apotek. Jag behöver en psykiatriker hit. Och en sjuksköterska här. Och en sjuksköterska här. Nu har de tydligen öppnat mitt sjukhus. Då borde jag droppa in patienter snart. Åh, måste jag ha bänkar som kan sitta på någonstans. Hjälpmedel. Kliniker. Här. Bänk. Och en drickautomat. Och lite element. Och växter. Så här ska de sitta och vänta. Får de sitta typ här ute. Så. Och så element vid henne. Element där. Växt där. Och en växt. Där! Skitbra! Vilket perfekt sjukhus. Vad är det här nu då? Det har skett en olycka vid föreningen för folkdansande män. Vi har fyra människor med avkylning och de kräver omedelbar vård. Du behöver anställa en syster. En maxbonus på 1600 finns tillgänglig om för hantering av det här akutfallet. Men om du misslyckas kommer ditt rykte att skadas allvarligt. Människor med avkylning, jag har ingen koll på vad man behöver där. Behöver de typ ligga och bli varma? Ja, nu fick jag inte ens tala. Här kommer en snubbe med en tunga, så är jag. Då ska man ju ha någon maskin att klippa av med. Hur gör man där då? Behandling. Nej, jag har inte fått den än. Pump har vi här. Forskaravdelning kan vi kanske ha också. Toa är bra att ha. Sätter vi här. Här, där fick jag inte. Så då. Så går han fram till receptionisten och sen bokar hon tid med doktorn här borta. Här ska vi bajsa lite. Det räcker med en. Och där kommer en till. Han sitter så långt bort. Just det, jag behöver... Systrar. Två stycken. Lojal och vänskaplig. Gör dig själv expert. Skitbra. Här får du. Varsågod. Sjuksyster. För detta frågesportsledare. Charmerande, artig och hjälpsam. Älskar eftermiddags TV. Anmärkningsvärt, artig och trevligt sätt. Ja, men vi köper den. Så jag tycker inte jag det är så viktigt med deras löner. För att göra dem ett bra jobb, då kan de ha ganska hög lön. Men du, alltså du. Vi har slitit ut samtliga våra diagnosmaskiner på den här patienten och vi vet fortfarande inte vad som är fel. Vi har med 84% sannolikhet upptäckt vilken typ av vass tunga patienten har. Vad gör vi med patienten? Vi ska be patienten vänta medan vi bygger med diagnosrum. Så vi behöver ha en sån här tungklippningsmaskin. Och jag... Nej, behöver jag psykiatriker? Athens, vart har vi där då? Kirurg. Jag har ingen psykiatriker tror jag. Då ska det vara en bok här. Ja, det var inte så bra. Vaktmästare kan vi ha i och för sig. Häcklar dåliga ståuppare. Anmärkningsvärt artig och trevligt sätt. Ja, skitbra. Vad är det som är osynlig?
Vi har slitit ut samtliga våra diagnosmaskiner på den patienten och vi vet fortfarande inte vad som är fel. Vi har med 83% sannolikhet upptäckt vilken typ av osynliga patienter patienten har. Vad gör vi med den här patienten? Gissa motmedel. Då ska han in och ta en dricka. Han kan dö här. Vilket kan skada mitt rykte. Vi får se. Alltså, ni har bänkar att sitta på här. Alltså, nu kommer det in för många folk här. För många folk. Mycket folk heter det. Du. Ingen psykiater. Jo, nu finns psykiatriker. Där. Oförskämd och irriterad. Gör folk på dåligt humör. Här har vi både kirurg och psykiatriker. Men det är inte så bra. Här. Döv som en sten. Luktar svagt av kol. Retar turister på museer. Skitbra. Ta han. Nu kan han gå in och få hjälp här. Ska han lägga sig i soffan och prata ut. Men vad behövde jag? Forskaravdelning. Den är väl skitstora för mig. Här är jag. Här. Så. Hoppas jag får plats med maskinerna här i. För nu ska vi forska fram botemedel mot nya sjukdomar. Och då behöver jag en forskare till den. Eller räcker det med en vanlig doktor? Här kanske. Kör rally, vänlig, arbetar hårt. Forskare. Nice. Alltså den här midi-musiken är ju underbar. Nu rullar det på här. Jag behöver bara tungklippningsmaskin, men jag tror jag kommer forska fram med den här. Ditt team upptäckte en ny sjukdom. Den heter sömnsjuka. Orsak: överaktiv sömnkörtel i gommen. Symptom: överväldigande önskan att somna i tid och otid. Kur: en hög dos kraftfull stimulantia utdelas som en syster. Jajamän. Som en ny sjukdom. Ditt team har upptäckt en ny sjukdom. Den heter multipel tv-personlighet. Orsak: tv mitt på dagen. Symptom: patienten inbillar sig att han eller hon kan leda matlagningsshower. Kur: en utbildad psykiater. Okej, okay. Jag fick inte läsa klart. Men psykiatriken ska alltså prata med dem att de inte kan leda showerna. Men den där osynliga gubben då? Ska du bara stå där med tungan eller? Hans. Nej, det går bra där. Tjäna in pengar som fan till sjukhuset. Not. Jag är jättetrött. Jag behöver få vila ut så, och så en löneförhöjning. Va? De bara försvinner. Du kom... Statsfullmäktige ledamot K. Råksång önskar mig sagt ett sjukhus. Ja, visst. Kan du få göra. Ska du forska någon gång, eller? Behöver jag göra någonting för att jag ska forska? Vass tunga. Här har vi... Ah, jag kan lägga olika procent på vad jag vill specialisera mig på. Medicinforskning, förbättringar. Förbättringar behöver jag inte så mycket på. Det tycker jag inte. Kanske 15. Vi lägger mer på diagnosutrustning. Kurerande utrustning ska vara. För det är där jag vill ha den här klipptungsgrismojsen. Så tar vi en procent därifrån. Så, 30. Skitbra. Finns det någonting mer jag kan bygga? Har avdelning, apotek... Ja, det är pumpen har jag ingen, nej. Ta ett pumprum här borta. Där, det är när folk kommer in med... antingen för stort eller för litet huvud, vad jag vet. En ny sjukdom som heter kikärtor. Patienten har tuggat i sig iskuberna i drinkar. Symptomen liknande hosta och bröstsmärtor. Två kirurger avlägsnar de ärtliknande parasiterna från dina lungor. Så behöver jag kirurgavdelning kanske till slut. Oj, oj! En VIP-person, där är han. Han ser viktig ut. Han kollar runt så att allt är okej på mitt sjukhus. Och är det där så tror jag får en blödning efteråt.
Forskarledaren. Personalrum kanske skulle ha också. Ah! Okej. Ja. Why the hell not? Personalrum. Skitbra. Här kan ni sitta och vila era små torskar. TV kan ni få här också. Så där. Där har vi någon som ser ut som Elvis. Jag vet fortfarande inte vad som är fel. Vi har med 72% sannolikhet upptäckt vilken typ av rock'n'roll-syndrom patienten har. Vad gör patienten? Vi ska... Ska vi gissa botemedel? Ja, det gör vi. Men har psykiatriken gått och satt sig och vilat? Måste de vila? Det finns ju massa... Där har vi med psykiatriker. All konstnär badar ofta. Han får jobba här. Ja, ser det bra ut? Ja, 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 ja. Gillar du va? Men nu har du kommit in sådär med stora huvuden. Då får de jättegärna komma och pumpa ut här. Men jag behöver ju, Är det en doktor eller syster som ska jobba här? Vi provar med en doktor för att se vad de säger. Jag behöver nog ändå en till doktor. Kittla kärringar, bryr sig inte om jobbet genom dat. Det vill jag inte ha. Mycket snabb och flitig arbetare. Spelar ofta theme park. Kör hårt. Se om han går ut eller om han stannar kvar. Nej, han vill vara där. Bra. Vass tunga. Du kan inte bota den här. Vad vill du göra med den? Skicka patienten till forskaravdelningen. Haha! Ska vi forska mer på vass tunga? Du skickar alla till forskningsavdelningen. Osynliga patienter. Men vi gissar botemedel, men 77% är ganska stor strömma ändå. Nu får han hoppa in där. Då ska vi få veta vilken typ av vass tunga han har. Då ska vi forska fram rätt utrustning på det. Vi behöver psykiatriker. Och då har psykologen gått... Där är han. Okej, han går dit nu tror jag. Nej. Alltså det är så många läkare överallt. Läkare behövs för allmän diagnos. Så jag måste alltid ha en läkare som typ sitter och dricker kaffe typ. För att när folk går iväg, då måste de byta rum med varandra. Så jag får anställa en skitläkare tror jag. Lat och omotiverad, älskar eftermiddags TV. Varsågod, du får lön. Nu har jag ju inte så mycket plats här längre. Hur var det man köpte ny mark? Där har vi ett hus. 7200. Så börjar med en sån där kanske. Så tror jag den här nere ligger ner. Jag tänkte när det kommer nya. Här, vass tung avdelning. Skitbra. Får du plats här så är det ju guld. Vi ber patienterna om ursäkt. Vi har för närvarande fel på elementen. Har vi fel på elementen? Kanske så att det inte finns så mycket element här, eller? Där och där. Och sen behöver jag en doktor dit. Doktorand. Visst är bara kirurger. Sysslar med vårdsvinsjakt. Okej. Låter bra. Syster till avdelningen. Det här. Jag behöver alltså en till syster. För att de här sätter också sig och vilar till den. Vi kan hålla sig med hatten. Han har hatten på sängen. Nu ska vi se. Så när de ploppar huvudet på honom så ska de blåsa upp där. Han har för stort huvud nämligen. Så att då poppar de om med en nål. Och där känner jag 800 spänn. Fy fan bra. Men förlorar ganska mycket här. Det har skett en olycka. Vi har två personer med hemorrojder som kräver omedelbar vård. Du har rätt utrustning och kunskaper. Du borde kunna hantera det här fallet. Jajamän, vi tar det. Patienter med hemorrojder på väg in. Och jag fick 2000 spänn av han som var här och hälsade på. Nu kommer hemorrojderna! Stackarna. Alltså det här spelet är så underbart. Det händer grejer hela tiden.
Och så är det så kul att titta på alla de här manickerna liksom. Den. Måste jag avsluta här. Det har gått 20 minuter ställer jag hunden på. Så tack så mycket för att ni har kollat på Theme Hospital. Det har varit underbart att spela det här fina spelet från min ungdomsdagar. Jag hade det här på PlayStation först faktiskt. Jag tyckte det var skitkul. Jag satt väldigt ofta med det här och körde. Jag tyckte det var så jävla roligt att kolla på alla grejer. Och det är kul att det lever vidare än idag och faktiskt går att spela, och det är så roligt faktiskt. Ta med gärna upp videon och lämna en kommentar, så hörs vi nästa gång. Och glöm inte att prenumerera om du inte heller gör det. Hej då!